jag filma mig själv. Och jag ska filma mig själv. Har vi någon som behöver duscha? Det är skit jävla. Du då? Behöver du duscha? Ja. Jag tror det. Det är som Globen typ, fast rektangulärt och stående. Mamma. Nej! Den passar inte perfekt för mig. Passar inte perfekt? Jag är ändå lika stor som dig. Ja. Där, kom. Så möter vi. Nästan. Japp. Hedda, Hedda. Jag blev fan. Hedda, Hedda. Okej. Oj, så. Ja. Vad hände? Du får inte bara springa iväg. Jag ska vi gå upp på den andra också. Så. Ja. Vi går upp på den andra också. Ja, okej då. Så. Jag misstänker att det här är vad vi kommer få göra de här två dygnen. Vad står det? Tre, noll, tre, två. Om man läser baklänges. Jag visste att det här var våra tre. Wow. Va? Det är ett paket! Va? Nej. Jag vet vad det här är. Jag asså? Vet. Som han har färger. Tror du? Ja. Du måste öppna. Vad står det här? This gift was lovingly handpacked by Sarah's team. Vad betyder det på svenska? Att det här paketet är inslaget för hand av hennes lag. Öppna då. Kom igen då, öppna. Ett sånt tåg som wow. Jag sa förut. Det är fasen liksom. Och en till grej. Wow. Är det så att det kanske finns ett badkar? Kolla sist om det finns ett badkar. Ska vi kolla? Okay. Ja. Och den! Ville den du ha den? Den fick du, Hedda. Wow, varsågod. Men vad är det här? Oh, ja! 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 Wow! Det finns ett badkar idag! Ja, vi måste ju bada! Ja, just det. Vi måste ju bada. Ja, men nu har jag en fråga. Sängen. Det är bara två platser. Det finns hemliga sängar här. En säng. Jag vill vara längst upp. Det är klart du ska få vara längst upp. Där ska, och där ska Hedda vara. Ska du vara här, Hedda? Nej, det är pappa som ska vara där och jag där. Make an A. Make a difference, står det. Va? Vet du vad det betyder? Nej. Gör skillnad. Och vet du vad? Om man bor här fler än två nätter, då kan man hänga den här på dörren.
Och det betyder att de inte städar rummet åt den. Och om den här hänger på dörren, då skänker de 10 kronor till UNICEF som hjälper barn som inte har det så bra som vi har. God morgon. God morgon. God morgon, Hedda. Hörrni, ska vi gå och äta frukost? Ska vi det? Frukostbuffé. Frukostbuffé. Den ska sitta här. Då så behöver vi inte de som gör lakan. Då kan vi göra det. Mm. Och vad gör hotellet då om vi sätter den här på dörren? Hotellet? Ja. Det sjunker. Ja, nästan skänker 10 kronor till UNICEF. UNICEF? UNICEF, ja. Wow, det är du som kör. Äta, äta. Ska du äta, Hedda? Oj. Alltså, kolla här då. Jäklar, kolla. Oh my god. Det är så jäkla lyxigt. Quality Hotel har fokus på familj och konferens. Och hela sommaren så är det jordens lekrum uppbyggt på en konferensvåning. Och det finns jäkla mycket att göra. Det finns hoppborg, studsmatta, pingisbord. Jag vann med Robin precis. Utklädningskläder. Ja! Och vet ni vad, barn? Hela sommaren så får man gratis popcorn och glass. Alltså, man behöver ju inte göra någonting annat än att vara här. Nej. Det är som att åka på semester. Mm. Och det finns kaffe i de vuxna. Nu måste jag lägga på och hoppa lite och krama min familj. Åh, herregud. Ja, jag ringer om en stund. Okej, hej då. Det funkar, bilen funkar. Nej. Ja, men alltså, vi fick ett samtal från Meken där vi har bilen. Och bussen funkar. Wash my face, du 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 du. Wash my face, du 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 du. Wash my face, du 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 du. Wash my face. Jag har letat skattjakt och jag fick glass. Popcorn, en ballong och en pruttkudde. Nej. Och pennor och med pennorna så ska man såklart fylla i det här. Mhm, såklart. Och klistermärken. Wow. Och kolla, här ska tystna massor av guld. Wow.
Det var gratis glass och bockor. Känns som att vi skulle kunna avsluta nu. För den här gången. För den här gången. Vad bra vi har haft det. Hej då. Då. Hej då, Sixten. Hej då. Hej då, tack för idag. Hej då. Tack för idag.